läckta UD-dokumenten var det ju en mycket mindre sak, även fast det var stor i sig. Och så breakade det med det blev den stora globala grejen. Vad hoppas ni, tror ni, känner ni till att de är liksom Wikileaks eller kanske OpenAI några andra liknande på väg att ge sig på härnäst? Vad skulle ni önska och vad tror ni kommer nästa stora? Den ekonomiska makten och även fler diktaturer. Jag skulle tycka det var oerhört intressant om det kom läckor från Ryssland eller Kina som någon på något vis hade möjlighet och kompetens att bearbeta, och det skulle ju vara otroligt mycket farligare att arbeta med än det här. Det tror jag. Vi har ju sett hur Ryssland behandlar dissidenter. Man kanske får någon radioaktivt paraply i rumpan eller någonting. Ja, jo, vi ska säkerhetstjänsten är inte att leka med. Det skulle vara jätteintressant. Men det har ju aviserats att läckor från bankvärlden står härnäst på tur, och det är kanske kan vara intressant just för att det också visar att världen inte är de här tydliga geopolitiska blocken som kanske diplomatläckor får det att se ut som. Men världen är kanske mycket mer integrerad än så om man kollar på den från bankernas sida. Assange indikerade ju att det skulle komma en del från Kina också innan kanske sina EU. När var det? Efter att han blev släppt från mittet. Ja. Jag har hört av sådana Wikileaks insiders att de sitter på otroligt mycket kinesiska saker, men de kan inte läsa det. De kanske ska fråga. Ja, men det fanns ju ett antal kineser med i Wikileaks till en början. Kinesiska dissidenter, men de var väl det första gänget att lämna för att Julian Assange var svår att samarbeta med. Det har alltså skett flera gånger har det då kastats ut massor med människor, kan man säga. Ja. Men jag vet inte, ja.